det är slut där. Ja, kan ni inte höra här? Ja. Vi är på nästan 200 meter över havet. Upp. Nu är det lite backa där. Here it's quite steep. Killarna ska pengar ska vara det. Nej, i rika. Om man är i rika länder så föder man, så får pojken fetare mjölk. Där uppe har vi en expert. Någonstans vi har den. Upstairs we have an expert. Woodpecker. Is he here? Yes.
pratar kanske mycket om. Nej, men man måste ta det.